Då ska jag utveckla och förenkla den här. Jag låter trean stå kvar till att börja med. Och så gör jag en parentes och så sen utvecklar jag den här med hjälp av första kvadreringsregeln. Och Då blir det första termen i kvadrat. Det blir alltså x i kvadrat. Sen har jag plustecken där så blir det plus där och så blir det två gånger h gånger x. Så det blir två stycken hx. Jag sätter de här okända i bokstavsordning. Och så sen så har jag h i kvadrat på slutet här, plus h i kvadrat. Slutparentes. Och så sen så får jag minus 3x kvadrat. Lika med, lika med. Multiplicerar in 3 i parentesen så får jag 3 stycken x i kvadrat. Plus 3 gånger 2, det är 6h. 3h. Kvadrat. Sådär, minus 3x kvadrat på det där sättet och nu kan den och den förenklas bort så kvar får jag då 6 eh, stycken hx, 6 stycken hx plus 3 stycken h kvadrat.